Morgon. Här är Radio Adventkyrkan. Det var ungefär 600 år före Kristus. I ett land som heter Babylon, där fanns det en konung som heter konung Nebukadnessar. Där fanns Daniel och hans tre vänner. Vi fortsätter med vår berättelse från Radio Adventkyrkan med Daniels och hans tre vänner. Idag ska vi få höra hur det gick för Daniel. Ni kommer ihåg att Daniel och hans tre vänner hade vägrat att knäböja för den stora bildstoden som var av rent guld. De blev förda i fängelse. Där fortsätter vi vår historia idag. Nebukadnessar fortsatte att bygga upp Babylon och bygga ut sitt rike. Han blev starkare och starkare och rikare och rikare. Och nu hade han också blivit alldeles övertygad om att Daniel hade haft fel, då han sa att hans rike skulle gå under och att ett annat skulle uppstå och ta dess plats. Det kanske hade varit möjligt i början av hans regering, men inte nu. Titta på hans armé. Lägg märke till höjden på murarna kring hans befästa huvudstad. Titta på alla folk som han hade underkuvat. Ingen fiende kunde ta allt detta ifrån honom nu. Det var då som han fick en annan dröm. Den här glömde han inte, men han kunde inte förstå den. Egendomligt nog handlade den om ett träd. Till att börja med var trädet litet, men det växte och växte till dess att dess grenar nådde långt upp i luften. Det bar mycket frukt och många djur tog skydd i dess skugga. Sedan såg han en ängel komma ned från himmelen och han ropade: "Hugg ner trädet, skär av dess grenar och ge bort dess lövverk och släng bort dess frukt så att djuren som ligger där under far sin väg och fåglarna flyger bort ifrån dess grenar. Dock måste stubben med rötterna lämnas kvar i jorden av himmelens dagg. Skall den vetas." Sedan tycktes den himmelska budbäraren till Nebukadnessars överraskning ändra hela framställningen då han sa: "Hans hjärta ska förvandlas så att inte mer är en människas. Och ett djurs hjärta ska ges åt honom. Och sju tider ska gå fram över honom. Så är det förordnat genom änglarnas rådslut. Och av de heliga för att de levande ska besinna att den högste råder över människors riken och ger dem åt vem han vill." Kungen blev mycket bekymrad och kallade till sig sina magiker och astrologer och kaldéer precis som tidigare och bad dem tala om för honom vad drömmen betydde, om den nu betydde något,
Vad de sa till honom vet vi inte, men Nebukadnessar blev inte nöjd. Han var övertygad om att det fanns ett budskap till honom i den här drömmen, och han hade beslutat sig för att ta reda på vad det var. Till slut kom han ihåg Daniel, som en gång hade talat om för honom drömmen om den underliga metallbildstolen som han hade glömt. Daniel, ja naturligtvis. Varför hade han inte tänkt på honom genast? Säkert kunde han hjälpa honom. Men inte ens Daniel svarade genast. Han förstod innebörden i drömmen, men han blev för upprörd för att kunna tala om den. Nebukadnessar la märke till det bekymrade uttrycket i sin väns ansikte och sa: Daniel, låt inte drömmen och vad den betyder förskräcka dig. Daniel svarade att han önskade att drömmen hade handlat om kungens fiender snarare än om kungen själv. Sedan berättade han för Nebukadnessar vad drömmen betydde. Trädet är du själv, sa han. Du har blivit så stor och väldig. Du, vilken storhet har vuxit till dess att den har nått upp till himmelen, och vilkens välde sträcker sig till jordens ända. Men genom den högstes befallning ska du drivas ut från ditt palats och komma och leva bland djuren på marken. Du kommer att äta gräs som det gör, och din kropp kommer att vätas av dagg. Under 7 år kommer detta att pågå, till dess att du inser att den högste råder över människors riken och ger dem åt vem han vill. Det här var någonting förskräckligt att säga till en kung på den tiden, särskilt en med Nebukadnessars humör. Men Daniel var aldrig rädd för att utföra sin plikt. När han sedan såg att kungen blev starkt upprörd, la han till med stor mildhet: Därför, o konung, hoppas jag att du lyssnar på mitt råd och gör dig fri från dina synder genom att göra gott, och göra dig fri från dina missgärningar genom att öva barmhärtighet mot de fattiga. Kungen lyssnade eftertänksamt. Kanske han ett ögonblick tyckte att han skulle göra som Daniel sa. Men under det att dagarna och veckorna gick föll han tillbaka i sitt gamla sätt att leva. Han var allt för stolt för att sätta Gud först i livet. 12 månader senare, när konungen en gång gick omkring på taket av det kungliga palatset i Babel, sa han till sig själv: Se, detta är det stora Babel som jag har byggt upp till ett kungasäte genom min väldiga makt och min härlighet till ära. Då plötsligt, medan kungen sa detta, kom det en röst från himmelen som sa: Dig, konung Nebukadnessar, var det sagt. Ditt rike har blivit taget ifrån dig. På en gång gick ordet i fullbordan på Nebukadnessar. Han blev utstött från människorna, måste äta gräs såsom en oxe, och av himmelens dagg blöttes hans kropp. Till dess att hans hår växte och blev såsom örnfjädrar. Till dess att hans naglar blev så som fågelklor. Han blev med andra ord sinnesförvirrad och levde som ett djur ute i skogarna. Vid slutet av de 7 åren blev han frisk igen. Här är den egendomliga berättelsen med hans egna ord. Men när tiden hade gått upplyfte jag, Nebukadnessar, mina ögon till himmelen och fick åter mitt förstånd. Lovade jag den högste, jag prisade och ärade honom som lever evinnerligen. Honom vilkens välde är ett evigt välde och vilkens rike varar från evighet till evighet.
honom mot vilken alla som bor på jorden är att akta som intet. Ty han gör vad han vill med himmelens här och med dem som bor på jorden. Och ingen kan stå emot hans hand eller säga till honom, vad gör du? Så fick jag då på den tiden åter mitt förstånd och jag fick tillbaka min härlighet och min glans, mitt rike till ära. Därför prisar nu jag Nebukadnessar och upphöjer och ärar himmelens konung, ty alla hans gärningar är sanning och hans vägar är rätta, och det som vandrar i högmod kan han ödmjuka. Så fann Nebukadnessar, en av de mest berömda konungarna i forntiden, sin väg tillbaka till Gud. Han lärde sig hur dumt det var att vara stolt och ta äran åt sig själv. Ödmjukt medgav han nu att han, trots att han var kung i Babylonien, saknade all betydelse i jämförelse med himmelens herre. Med glädje erkände han att Gud råder över alla världens angelägenheter och att himmelen regerar. Kanske några av oss behöver lära oss detsamma idag. Vad sägs om att vara med nästa onsdag igen och höra hur det går för konung Nebukadnessar och Daniel och hans tre vänner? Varje onsdag 8:30 på morgonen så kan du höra de här berättelserna. Levande berättelser från Radio Adventkyrkan. Och innan vi slutar så ska jag säga bara att den här musiken ni hör i bakgrunden och som vi använt i det här programmet kommer från en LP-skiva som heter Caravans, och det är filmmusik. Original Motion Picture Score. Det är Londons filharmoniska orkester som spelar. Hej så länge.